Ben querendo. Beh, in pizza vorrebbe no. Non questa brutta. Mi sta bene. Vi ska vara med en ICA-reklam idag, jag och Måns. Klockan är 7:30. Det är tidigt för en lördag. Ja, det är det. Fredag, men det är fuck. Änglarna hopp. Fredag, ICA-reklam. Kom igen nu då. Kom igen nu då, du är min granne. Vi ska åka till Örebro idag. ICA Maxi Örebro ska göra en så här ICA-serie. Alltså typ en serie med 10 avsnitt. Och då ska vi vara med i ett avsnitt där. Måns ska praktisera. Han ska jobba. Är det ditt första jobb eller? Ja. Ja, vi kör då. Hej då. Ska du skaka ner åt mig? Shaka, shaka. Här. Mer. Så. Tack. Man behöver inte skaka den. Så, du är konstig. Good morning. Good morning. Nice to see you, Tasha. Nej, nu har vi fan bråttom. Om en timme ska vi vara där. Nu kör vi. Håll i er. Okej, men jag bromsar ganska hårt och jag svänger in som att så här, akta, här är Tadros och Måns typ. Okej, ska jag köra eller? Det är för fan en taxi bakom mig. Nu gasar vi in då. Håll i er. Sådär. Då var vi framme på ICA. Och grän då? Ska jag sitta kvar som en mupp eller? Nej, sticker vi ut genom, vi kommer in till rutan. Tjena alla, tjena. Ja, exakt. Ja, tjena, $400,000 va? Det är mycket pengar. Vad har jag gjort då? Jag ska tuta. Du kan egentligen veva ner. Nej, det är bra om rutan är nere för annars syns jag. Jag måste bajsa snart så du vet. Nej, kom då. Jag dödar dig. Tja, grannmåns här. Idag ska jag praktisera på ICA Maxi. Två gånger, sen blir det bra. Vänta lite. Tjena, mitt namn är Sebastian Tadros. Jag frågade grannen Måns vart han ville praktisera. Och han valde att praktisera på ICA Maxi universitetet i Örebro. Så vi rullade hit och nu ska Måns praktisera. Nu kör vi. Superbra. Men jag parkerar då. Måns, chilla här med dem. Tjena, tjena. Tjena. Backstage, ICA Charken. Tjena. Jag behöver gå på dass. Jag tar bort micken. Okej, okay. Är det lugnt eller? Det kan bli disco in mot toan ibland så att säga. Måns, ja. Vad gör du? Byter om pinnan nu. Det är snyggt. Det är som chef. Det är sjukt, det ser bra. Det ser legit. Va? Det är skit. Riktigt snyggt. Men driver du? Vad fan? Jag har precis köpt min första ICA. Jag har precis köpt min första ICA. Man kan göra det till hål eller? Nej, men så här. Nu tar du brins något. Drar du den åt halsen ett varv? Ja, absolut. Så tro mig, det ser ut som att du jobbar på ICA. Är det sjukt? Måns har ju en brud i Örebro som han aldrig har träffat. Men de har ju varit ihop i några månader. Kan ni träffas nu då? Så här. Först har vi nog träffats, han ser ut så här. Ska hon komma hit idag? Ja, jag tror det. Hör här, oh nej. Oh no. Fuck. Jag sätter den lite längre ner. Typ här. Hallå, ICA Maxi? Ja. Fan, vilken skärt du får i den här byxorna. Riktigt bra rumpis. Jag måste gå in i lagret igen och fylla på skiten. Ursäkta, var finns majonnäsen? Där tror jag. Där borta. Ja, okej, tack så mycket. Hej. Snygg han var, han som jobbar här. Fan vad nice. Måns! Alltså han, vi har inte ens börjat spela in den. Alltså han springer runt som att han äger den här flygen. Vad är han? Måns! Han är så två äpplen hög också så man ser den inte. Där är han! Och ser du med marängerna Måns eller? Men så ska vi knapa i och sen kan jag säga dig. Hur känns det då? Jag jobbar här så vad vill du? Men är du taggad? Ja. Är du det? Ska det bli kul? Ja. Första gången jag och Måns gör ett jobb tillsammans. Fett kul! Ah, fan, det kommer ju skitbra. Jag är stolt över dig, min granne. Nu kör vi grabbar. Nu kör vi grabbar. Grabben, tjena. Är det bra eller? Ja, välkomna Måns och Sebastian. Tack, tack. Ni ska ha en dag på Maxi här då. Jajamän. Måns ska praktisera, han har bytt skjorta och grejer. Ja, ni är jättesnygg. Eller hur? Vad är tankarna då? Vad vill ni? Tårta. Jag har aldrig bakat en tårta förut, men alltså, det ska inte bli svårt. Jag dyker in då. Ja,
Ja, du... Skratta inte. Jag kommer se exakt likadant. Kan vi gå in snabbt nu? Du är mycket snyggare än vad du kan. Då kör vi. Kom igen nu. Oh my god, vad gott. Choklad. Oh my god, rulltårta. Jag såg dem här. Munkar. Nu är vi på gång. Men, vad gör man innan man börjar baka? Ta mjölk på det. Det kan man göra, men det finns någonting som är viktigare idag i coronatiden. Vad är det? Tvätta händerna. Tvätta händerna. Kom igen då, här borta. Det här är ingen kniv, det är en såg. Så! Sen aktar vi handen här så du inte sågar det den sätt. Måns ska göra sin egen tårta och jag står och visar vad han ska ha i för jag vill ha. Vad ska man ha i en tårtbotten? Vi tar Nutella på. Ska du ha Nutella på den? Mm. Är det någon som tycker om Nutella? Ja. Men då är frågan om, sen, om du ska lägga Nutella på där. Vad ska du lägga på nästa? Vad ska du ha på nästa lag? Munken. Munken? Ja. Jag tror inte att munken blir ledsen då. På toppen. Jo. Men jag vet inte om det är så mycket. Toppen. Ja, det är munken på toppen. Munka på toppen? Mm. Det är lite bättre tycker jag. Munk. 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 På Grand Monstertårtan har man tårtbotten, Nutella, massa strussel, massa munkar på toppen. Ja, nu är vi här med tårtan som Måns har tillverkat här och gjort. Du rekommenderar väl de flesta kunder att köpa en sån här, va? Ja, det här är bra. Det här är bra, ja. Det ser god ut. Du kallar den för? Grannen Måns. Grannen Måns, ja. Tårtan. Grannen Måns tårta med lite top notch. Det blir hur bra som helst. Japp. Hej då! Hur gick det, Måns? Bra! Måns, var fick du västen ifrån? Men jag fick ta den av den här killen, han jag bakar med. Den fick jag låna den här. Jag jobbar ju här. Nu är det pizzadags. Måns har blivit spelat in när han bakar tårta. Det blev succé. Den kommer då alltså säljas här. Det är fan mäktigt. Vi tar den här. Gå då. Ja, vart annars? Han jobbar verkligen här på riktigt. Jävlar vad den gör. Det är en boll. Ja. Tja. Tjena mannen, är det bra eller? Det är bra. Fan vad gud, det är sån här grej man gör nu tiden. Trevligt. Nu ska Måns baka pizza. Att det finns pizza på det här Ica, det är jättesjukt. De har sushi, pizza, de har apotek. Ska jag sätta den i korgen eller? Fattar du? Hej! Paparazzis. Jag vill inte vara med på film. Hej då min! Tjena, Damir heter jag och jag är Max Universitets största stjärna. Jag sa att jag skulle bli pizzabagare. Vi har ju en praktikant med oss idag. Med oss Måns. Ska baka lite pizza. Är du redo? Ja. Vi bakar lite. Vi bakar lite. Han blir stolt alltså. Det är min granne. Det är min granne. Pizzabagare i blodet. Jag måste vara tyst. Jag är rastlös, ja. Den ska jag äta. Ska jag lägga in den här nu eller? Vad är det för något? Det är ett hjärta. Kör! Han vill ju baka pizza och han vill ju slänga in pizzan i ugnen. Alltså. I ena sekunden så trodde jag att det skulle börja brinna i butiken för att han slängde in typ ett kilo mjöl i ugnen och bara, nu kör vi! Och så bara se hur ett rökmoln bildas. Min pizza börjar brinna.
Ja, snart är det min tur. Jag ska springa runt och intervjua alla som jobbar. Jag tänkte att jag ska försöka sätta mig i kassan. Jag ska göra kundutrop. Jag ska äta munkar. Jag ska ta för mig. Har jag ICA för mig själv? Det har jag inte ens. Men jag glömmer av vad jag ska säga. Jag glömmer av. Jag kommer inte på något att säga. Jag har inget att säga. Skratta inte. Du håller i handen som jävla fucking... We gonna ride, ride, ride. Jag är klar. Okej, nu är det min tur. Jag ska alltså... Varför klappar jag för? Jag har ingen aning. Jag ska gå runt och intervjua alla som jobbar här. Det ska bli fett, Max. Hör du mig, Oskar? Hör du mig? Hör du mig? Här har vi en tomte. Vad står du och grillar? Nej, jag har precis plockat upp den så de ser hur den ser ut. Hur ser den ut? Ja, fantastisk. Ja, robust. Visst. Ja, verkligen. Men vad är din roll här på ICA Maxi? Jag jobbar som butikschef och special. Är det så? Jajamän. Så det är, jag har hand om den från du kommer in där tills du går över till bageriet. Det är ganska mäktigt. Ja, men det är roligt. Får man brudar på det? Ja, det är för svårt att säga. Du ser ut som en PH Erik. Jajamän. Är det så? Ja, det är kul att höra. Jag kan inte ha på jo, mig det. Jo, 100%. Du är skit. Du är snyggare än jag någonsin har varit. Kul och frukt och grönt. Apelsin och pann. Nu kör vi. Oj, hej, hej. Yeah. Skratta inte. Hej då. Jag tycker om att pranka folk. Men du är med. Du är med? Mm. Jag tänker att vi kan göra upp en plan. Har du någon förslag på någon vi kan pranka? Sebastian. Bra idé. Mm. Vad ska vi göra då? Jag och Stefan gjorde en tårta. Du har gjort en tårta? Ja, den ska vi tårta i hans face. Okej då. Så vi ska smyga bakom han. Om han är här och vi är här, då går vi bakom han. Ja. Går lite så. Och sen när han vänder sig om, bam! Rätt i hans face. Vart är han nu då? Alltså det viktigaste när man jobbar här på ICA är att man har ordning och reda hela tiden. Exempel! Vad var det där? Måns! Jag visste att du var dritt! Måns! Måns! Men hur fan ser jag ut? Vill ni ta bild med mig när jag ser ut så här? Ja. Ja, tjena. Jag har precis blivit tårtad av granne Måns. Jag ser lite suddigt, det är så grädde på linsen, det kan säga. Linsen. Linsen. Grädde på linsen. Nu är jag redo. Tack så jättemycket för att ni har kollat på det här avsnittet av Matmecka. Och tack till er grabbar tack för att ni kom hit och hälsade på. Okej, är du taggad eller? Japp. Är du nervös? Nej. Är du inte det? Jag är nervös för din skull. Och jag är så stolt över dig. Du har varit duktig idag, vi har jobbat på bra och nu ska du träffa din brud. Måns, lyssna, jag har en plan. Du går ut och jag gömmer mig. För jag vill inte störa ert moment. Men det kommer inte bara hon. Det kommer hennes mamma och sen... Är hennes mamma med? Ska du pussa hennes mamma? Nej. Nej, nej. Oh, gud, fuck vad säger jag. Okej, men du, lycka till. Nu känner. Jag blir typ tårögd. Varför blir det? Skojar du? Nej, men jag är så jävla glad för din skull. Varför då? Varför? Du ska gifta dig. Skojar du det? Ska du inte det? Oj, nu kommer de här. Oh my god. Var är de? Det är de. Oh my god, ey, spring ut, spring ut, spring ut. De är där ute, gå ut bara. Vi hörs Måns. Lycka till. Älskar dig. Kör åt Måns. Var är de? Oh nej. Oh no. Fuck. Asså. Det är bra gömt. Bra gömt. Bra. Han såg oss inte. Hallå, vi ser 23-22 år och bara gömmer oss bakom en ananaslåda. Men det här är så här minnen, det är så mäktigt. Måns första brutta. Nu kanske är vi leksakerna. Godiset, de är vid godiset tror jag. Nej, jag tror de har gått upp. Oj. Hallå, hallå. Förlåt, ursäkta. Eller ingen fara, ja. Okej, nu är vi backstage här. Gick Måns upp igen? Va? Gjorde han det? Ja. Aha. Och tjejerna också. Nej, jo. Har ni träffat dem? Har inte ni gjort det eller? Nej, nej. Vi gömde oss bakom en annan astråda. Tjena, är mamma också? Hejsan. Ja. Oj, vad högt jag pratar känner. Men det gör du hela tiden. Jaha, jag grädde. Det gör du hela tiden. Hon har jobbat idag. Ja. Vad kul det är. Förlåt, jag ska inte se. Jag blir typ tårögd, varför blir jag det? Såg du att vi gömde oss bakom en annan astråda? Såg du det? Vi kör det nu. Alltså man blir ju tårögd, ärligt.
Ja, tjena, tjena. Här har ni mig. Eller här har ni mig. Ni har ju kollat på videos precis. Videon precis. Hey, vi har en grill där. Aldrig sett den innan. Och jävlar. Vi får bajsa på mig. Vad ska jag säga? Jag kommer inte ihåg. Alltså att vara med i en sån här ICA-reklam. Alltså i ett sånt här format där det... Nu ställer jag er på grillen här. Att vara med i ett sånt här format där det är mer så här tv-aktigt. Vad fan det roligaste jag har gjort. Vill ni se hela avsnittet så finns det en länk i beskrivningen. Gå ner och prenumerera på dem. Följ deras serie. De gör ju ett avsnitt varannan vecka tror jag. Jag tror de släpper varannan vecka. Och det kan hända att vi kommer tillbaka till serien. Vem vet? Ha? Jag kommer inte på något mer att säga. Prenumerera på mig också. Ni är kungar. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att Måns tårta finns att köpa i Örebro nu. På ICA Maxi universitetet. Jag tänkte att jag ska dra dit i veckan och testa den här. För jag har inte gjort det. Eller jo, jag fick ju smaka på den. Okej, men du har inget mer att säga. Glöm inte att prenumerera. Köp tårtan. Prenumerera på Matmeckas YouTube-kanal. Så hörs vi. Skål. Jag följer mig på Instagram också. Den står där. Vid granen. Hej. Är det ens en gran?